Frånluftsvärme passar vanligtvis bäst i relativt nybyggda hus som har samlade ventilationskanaler. Det beror på att en frånluftsvärmepump tar tillvara på den varma luft som redan finns i huset och som annars bara skulle ha ventilerats ut. Det är alltså både ett ekonomiskt och miljövänligt system, helt enligt återvinningsprincipen. Dessutom blir ventilationen i huset mycket effektiv. Principen är enkel. En fläkt i värmepumpen drar till sig den varma ventilationsluften i huset. När den varma luften möter det iskalla köldmediet, en vätska som är inkapslad i ett slutet system, värms det upp några grader så att ånga bildas. Denna leds sedan in i kompressorn. I kompressorn höjs trycket på det nu gasformiga köldmediet och temperaturen stiger hastigt från 0 till 100 grader. Den varma gasen trycks därefter in i kondensorn. Slutligen överförs värmen i kondensorn till husets värmesystem. Värmen som nu har skapats ger dig varmvatten till kranarna och skön värme via husets radiatorer eller golvvärmesystem.